Vi har gjort en eldshow. Vi är här för att värma upp höstnatten lite. Vi är Dragon som uppträder över hela Europa och gör lite coola grejer. Förhoppningsvis lite tuffare än de flesta andra gör. Vi gillar lite rock'n'roll. Vi är här den 3 november på Vitlycke museum i Tanums kommun med Life Bits and Bobs och gör ett inslag om eldkonstnärer. Ja. Mitt namn, vilket jag har är Jakin Viss och jag jobbar som cirkusartist och stuntman och massa grejer inom event och framförallt då i det här fallet så är det eldartist. Och det har jag gjort sedan 1993 ungefär. Har jag jobbat som eldartist, så det är ett tag. Och haft eldinslag i mina cirkuskonster. Så jag gick cirkusgymnasiet i Gävle ett viss del och sen gick jag vidare för jag hade redan så mycket bokat. Så att jag åkte runt uppträtt i stort sett hela mitt liv med lite få pauser. Jag och Emil träffades för många år sedan från början. Och han har ju kört show vid sidan av. Och sen har vi gjort lite grejer tillsammans här och där. Man kan få lite Hålmurarna, ja. De är coola. Hur länge har ni hållit på? Jag har hållit på med eld. Jag har hållit på sedan 1993. Det är 15 år. Okay. Jackin, hur länge har du hållit på med eld nu, Jackin? Sedan 1993. 1993. Okej. Så i 30 år. Men det kan så mycket. Ja. Ja, bränt sig säkert på gången med. Ja, det finns lite här och var som. Och sen så bestämde vi för att köra mer eller mindre heltid tillsammans för några år sedan. Så strax efter pandemin. Så bestämde vi att köra mer tillsammans då. Men vi har ju känt varandra mycket längre än så. Och sen har vi ju även Ann då, min bästa tjejkompis här som vi kör med mycket. Hon är också med i Dragon. Så vi kör 2 eller 3 personer i Dragon beroende på storlek på show. Den uråldriga konsten att dansa med levande eld har troligen sitt ursprung i ritualer tillägnade gudomligheter. Men de var också i viktiga inslag i ceremonier för att påverka fertilitet och ge ökade skördar. Hos folk helt utan skriftspråk blev elddansen ett viktigt instrument för berättandet under olika sammankomster. Dansen användes också för att visa färdigheter inom krigarkonst och som underhållning för till exempel hövdingar och andra som man ville imponera på. Man vet att aztekerna i Mexiko på 1200-talet efter Kristus utförde eldkonst tillhögnat sin eldgud. Balineserna utövade och utövar fortfarande sina uråldriga eldritualer för att skrämma bort häxor och hindra dem från att sprida epidemier. I öknen i Indien utför stammen Siddhajats elddanser med trummor och musik allt medan män dansar på glödande kol. Ytterligare exempel är Beltane Fire Festival i Edinburgh, Skottland, där sommaren firas med elddans och ritualer för att blidka älvorna.
Eftersom eld och dans är lika gamla som mänskligheten själv återfinns liknande berättelser och firanden över hela jorden. Om man säger att allting som glöder har möjlighet att tända eld på allting som är torrt, så börjar man där och ser till att det inte blir några tillbud. Så är vi på en väldigt torr plats så måste den blötas oavsett vad vi gör. Oavsett vilken disciplin vi gör så blöter vi marken eller ser till att hitta en plats där det inte är så farligt. Och så. Sen är det så, när det är så torrt och det är brandrisk, då kör vi ju inte eldshower heller. Utan om det inte är på en yta som det finns ingen chans att den börjar brinna. Asfalt eller grus eller så. Då kan man göra. Men annars så gör vi inte det. Så nej, men allting kan sätta eld. Allting som brinner kan sätta eld på allting som är torrt. Så är det bara. Så man får vara försiktig. Den mest kända regionen historiskt för elddans är Polynesien. Särskilt de tahitiska och samoanska kulturerna. Här finns historiska teckningar som visar dansare från bergsbyar som framträder med krigsklubbor, en uppvisning av samoiska krigares styrka och stridsförmåga. Med tiden började man använda en snidad stridskniv istället för klubbor och man la även till eld. Den samoanska elddansen var född. På vissa platser övades elddansritualen in i så ung ålder som mellan 4 eller 5 år. Barnen tränade och lärde sig konsten att knivdansa med trävapen och övade kontroll och disciplin tills de var redo att använda sig av eld och de vassare bladen. Idag finns konstformen fortfarande kvar vid ceremonier och för uppvisning vid olika evenemang. Och det beror ju på vilken tränare du har och vad du har för kunskaper innan. Det finns ju människor som går in och säger jag vill bara göra eld. Och så måste de lära sig bara eld. Medan jag är av uppfattningen att om du har bra discipliner som du redan kan inom cirkus, jonglering, akrobatik och allt det här, så kan du använda elden och få det som en krydda. Vilket gör att du får en bättre show. Och då tar det ju betydligt längre tid än om du bara går ut och ska lära dig bara det med eld. Det du absolut behöver. Liksom. Så det är individuellt och beroende på vilken tränare du har så kan du lära dig att göra saker på olika tid. Så det är omöjligt att säga egentligen hur duktig man är från början. Det krävs en tid att bli säker på det. Och sen måste man ju ha erfarenhet också för att kunna göra det på ett säkert bra sätt utan att göra så att det blir någon skada på någon annan. Eller dig själv. Så en bra tränare är all. När maori-folket lämnade Polynesien och tog sig till Nya Zeelands stränder tog de med sig ritualen med elddansen. Poi är ett maoriskt ord som betyder boll på ett snöre. Maorierna använde en boll och ett snöre indränkta i bränsle och utförde ritualer där man snurrade bollarna. Krigarna använde ursprungligen poi som en form av träning för att träna för strid och jakt. Genom att svänga de tunga bollarna utvecklade de handledsstyrka och flexibilitet för att hantera olika vapen och verktyg. Så småningom användes poi som en form av berättande och dans. Traditionellt var poi konstruerad av naturliga linfiber som kallades muka och som förankrades med hjälp av den kärniga mitten av raupo-stammen. Du ska ha
brandsläckare, du ska ha släckdukar, du ska ha sådana grejer tillgängliga och du ska veta vad som händer om någonting händer. Eller vad du ska göra om någonting händer. Och jag har ju levt efter den ända sedan jag började. Jag hade väldigt bra lärare nämligen, när jag lärde mig. Och har fått det intutat i mig från början. Så här, man ska inte visa upp sina vätskor för publik. Vällagrad hallonsaft. Är det okej? Jag kommer alldeles strax. Har du telefonen med dig? Ja. Tänker du ha den där när den brinner som mest hela tiden så blir det förändring i handtaget. Den är cool. Man ska vara noga med att liksom och ta hand om eldshowen även för de som kommer efter. Så att man inte får dåligt rykte. Så att man inte gör fel och sätter eld på någonting så att andra inte kan uppträda i framtiden. Det är också viktigt. Och jag har aldrig haft ett tillbud under alla mina tusentals eldshower. Tack och lov. Jag har bränt mig själv. Men jag har aldrig bränt någon annan. Och det är jag stolt över. Och det tänker jag fortsätta göra. Så jag fortsätter göra som jag har gjort. Och hoppas att det fortsätter att funka så bra som det har gjort. Elduppträdanden har utvecklats mycket i modern tid och numera finns det många olika färdigheter och trick som utövas enbart i underhållningssyfte. Att manipulera eldobjekt är fascinerande och mycket populärt och det finns många olika föremål, knep och färdigheter som skapar otroliga visuella effekter. Inte minst hos eldartisterna i Dragon. Vad har ni gjort för något? Ja, tänt eld på oss själva och saker. Vi använder massa olika discipliner. Bland annat den här kuben som brinner. Vi har kolburar som sprätter runt eldflugor över hela området där vi är i och stora eldvingar och annat. Så vi hittar på massa dumheter. Är det verkligen dumheter? Ja, det gör ju ont. Ja. Men det är roligt med dumheter. Ja, det är det. Ja, den är cool. Ja, det kallas för en juggling cube egentligen. Man använder den inte med eld traditionellt utan det är bara ett stålverk och när man spinner den på olika vis så skapar man optiska illusioner också. Plus att det är en ganska imponerande grej för det är en så stor sak som rör sig i luften i rummet. Vilket gör att det ser riktigt coolt ut. Och jag har sett folk utomlands som kört det här med eld men jag har aldrig sett det i Sverige eller där jag har varit i Europa. Och jag tänkte att jag kör ju kub. Så varför ska jag inte köra med eld? Jag kan ju kuben. Så då adapterade jag kuben för eld. Och sen har jag kört det sedan dess. Och det är jättepoppis och det är jättevarmt och jättecoolt. Jag håller på att experimentera med att bygga en större sån nu som brinner ännu mer. Så först lite större arenor då. Vilket är inte så lätt som det låter. Men det ska gå. De är adapterade lite. Man använder någonting som kallas för Dragon Dust. Vilket är något vi kolar själva. Alltså vi kolar eget för att få det kolpulvret som man vill ha för att ha i dem. Men de här kolburarna är lite mixat det och annat vanligt kol. Som funkar alldeles utmärkt för det här. Och det är otroligt spektakulärt som ni såg själva. Det är jättehäftigt och det är lika coolt att stå inuti det själv. Det är bara eld överallt. Och det är riktigt häftigt.
det började ju med att vi ville ha någonting som stack ut lite. Och vi älskar ju fantasy-temat och det här med drakriddare och alltihopa. Och det var det som blev grunden. Och då gjorde vi våra första läderrustningar då med alltihopa. Det här är andra upplagan utav... Och det här är ett projekt på gång att bli mer. Ja. Det ska bli en heltäckande och med ännu mer. Och sen tänkte vi, nej, vi vill göra det ännu coolare. Så nu har vi börjat göra en ny uppsättning som är hysteriskt mycket mer komplicerad. Kostar ofantliga pengar. Och tid framförallt att bygga. Och det håller vi på med nu. Så att det hoppas vi ska vara klart nu i slutet på det här året. Ska de vara klara helt och hållet då. Och då har vi riktigt tuffa läderrustningar till Dragonsen. Det blir kul. Det ska ju, hela grejen ska ju vara liksom en liten... Det ska vara spännande. Det ska vara kul att titta på. Det ska se coolt ut liksom. AI och allt det här nu framför dig, så kommer ingenting du ser på nätet kommer verka verkligt längre. Och det enda jag hoppas på att det kommer göra ett uppsving för liveshower där folk faktiskt utför det de gör på riktigt. Där är inte någon som har suttit och skrivit in att göra det här och att det är fake alltihopa. Så förhoppningsvis så ger det ett uppsving och vi vill se oss. Vi vill att ni ska gå på så mycket shower ni kan och visa att det fortfarande finns ett intresse för oss som kör grejerna på riktigt. Mina damer och mina herrar här i Vitrycke, tack så hemskt mycket för att ni tittat på oss ikväll. Vi heter Dragon! Vill man komma fram och prata och lukta på oss nu efter det här? Ta inte in någonting som glöder eller ser varmt ut. Det inkluderar honom. Tack ska ni ha för ikväll. Tack så hemskt mycket till Vitrycke museum för att de fixar det här åt er och åt oss. Ha en jättefin kväll. Hoppas vi ses igen.